sobrinho me lembrou nisso, não. That sport. What took the wagon? What took the wagon? What took the wagon, Shuri? What took the wagon? Where did the party? Where did you hurt? Over here, you know. Ut och ta på dem. Det är ju skönt. Eller hur, Tjo? Ja, snyt. Jag snyter på mig bara. Den som skrämde bort det. Du som är 35 kilo chefer. Du bortskrämde en liten kisse på 3 kilo. Chewy, kom. Kom och titta på katten. Kom. Godisgrisen. Nej, det är kallt, Chewy. Bra! Duktig tjej! Missar du?
fixerade med den här avkopparen. Läkekompisen. Var är föräldrarna någonstans? Det är bra att du dummar dig lite så vi får lite bilder i alla fall. Petar, du häll kola i hennes nästa plats.